för Gotlands kommuns batterihantering. 7.15.95 är datumet. Batterierna läggs in rostfri containeromslag. Öppet för regn och vind alltihopa. Containern är inte godkända för batterihantering. Så långt ner i backen här har det blivit fel. När regnvatten och allting kommer så går den batterisidan upp rakt ner i marken. Jag såg Gotlands kommun här som är uppe i kommunen. Så blir det när det regnar. Allt det här inne alltså rakt ner i backen. Jag vet inte om det finns kommuner som rör över det här. Nu är det vatten som vi nu har till nu. Det kommer lika bra att batterisyra. Lika vatt är det nu. Det går fullt av batterier här. Vatten, regnvatten, som går så upp batterierna. Det ser kanske snyggt ut på den här vindriden. Hoppas någon museiansvarig kommer